Då är det ändå för någon då. Vi kommer in på kåken så ska jag rumpumpa dig som din mamma brukar göra med dig. Bra, samåkarna. Är alla ombord bussen? Det är klart du har en vattenstol i din säng. Det är din jävla säng. Alla ska åka med på transport. Ja, det är klart det. Ja. Okej då. Lyssna nu alla där bak. Det här är då... Det här är då en expressbuss som går raka vägen till... Den går raka vägen till anstalten. Och... Vi beräknas vara framme. Ja, om ungefär 40 minuter. Och det är precis efter de har ställt in middagen då, så det blir inget ikväll. Ja, just det. Fan. Kenneth är från Bjuka. Och ni håller mig på station. Nej, vänta. Jag glömde min Sprite där inne på kontoret. Kan du hämta den? Okej, men ringer ni och förbereder fängelset så att de vet att jag vill ha Sprite när jag kommer dit? Det är redan klart. Ja, men då anser jag att vi kan rulla ut nu då. Allihopa. Det är klart, dit åker vi två bilar på bredden, sen en bussen, sen fängelsebussen, sen två bakom. Hope Wiklund. Oj. Fan, nu börjar fisarna komma. Ja, det var lite så kanske. Ja. Ja. Vem är fintjäveln är satt till höger? Ja. Musse. Vad sa du? Vem tror ni jag sitter där? Det är på grund av fucking Musse alltså. Jag sitter här på grund av dig. För i helvete. Då gjorde hon illa Pluto förr eller din dumme jävel. Okej. Välkommen ombord alla nu då som ska till anstalt. Vem är jäveln som pratar genom näsan som en jävla idiot? Ja, det är den här jävla Q-parken. Men att inte du sitter kvar där längst bak i bussen som jävla offret du istället. Ja. Det är klart du skit ner. Vad förbereder du rövhålet för Juan eller? Alltså det är lite tungt här i bussen. Jag vet inte varför, men det går inte så mycket fortare alltså. Ja, bussen är bekväm i runt 40 km i timmen. Det är uppfattat 40 är det. Hallå, ordning och reda i bussen, tack. Ordning och reda i bussen. Anders, tack för din sub. Ja. Så, alla damer och herrar, vi beräknas vara framme om ungefär 37 minuter. Rekrytera folk från Q-park, din jävla lotis. Ja. Bättre ben och syn som dig i alla fall. Ja. Nu var det någonting som var skadat här inne som sa någonting. Jag vet inte, det här är bakom, måste gå och vända alltså. Ja. Varför suger upp strålningen för henne? Har du inte en jävla p-motor del ut istället till lilla horunge? Hallå, bete er nu för helvete. Jag tar ditt assiska och dunkar dig så jävla fucking hårt va? Men alltså vänta nu bara tills jag får ta på den kåken så ska jag se till att Roger röksnör och skit i den. Så när den som spotten lägger de senaste tre år, närmaste tre år, när kommer vi stå och spärma den fete jäveln? Ska jag fråga? Nej, det har vi inte. Måste du prata så jävligt? Det är precis så små lugn så är det tyst och död. Oh my fucking god. Fan, alltså, ser det här ut som en skolbuss eller? Jävla snickbuss. Är det en skolbuss? Ja, jag ska kolla här bak, ursäkta. Lägg om jag är så. Vad köpte det? Ser väl kallt mitt nu. Ja. Sen bäst kaffe.
in this cafe. Fan vad det är gott med popcorn. Men jag hör att de inte har några popcorn inne på anstalt. Bjuka, polisbilen bakom sitter och äter munkar. Ja, nu åker vi på jakt. Vad händer med bussen? Det är... Har ni munkar i bilen längst bak? Här måste ligga en semla där bak, ser jag på den polisbilen till vänster om det. Okej, vi har problem allihopa, man. Fast nej, det har vi. Kan konvojen stanna på... Ja. Kan du utveckla vad problemet är? Ja, det ska ligga en semla längst bak i bussen här. Kanske bättre än supertimmarnas titta. Jag behöver att någon går bak och tittar där så att inte den då olovligen brukar som någon slå. Ja, det är fan knappt en kvinna det där. Alltså, har du sett fan ska åka? Och sen har jag även fått uppgift om att det ska vara... Ja, vad fan är det med saken jag har? Det är bilen längst bak också. Ja. Individet där nekar till brottsåklagare. Jag kommer smaka igenom båda två. Aldén. Kan du kolla så att det inte är så längst bak där om det är någon semla? Ja. Ja, kolla det. Du Öppling, din bror är längst fram. Det är tyst som den där fittan han är. Ja, ja. Åh, Roger, det är bara att fortsätta snacka. Där! Ja, Öppling! Fan, vad trångt det var här. Han gråter oss i där framme. Alltså, ja, ja. Jag ska finna mig. Ja, det är falskt larm. Är det falskt larm? Okej. Jag såg ju en. Ja, du där hopp. Känner du dig inte hemma då? Hon tjockade upp det. Då ja. Det var jävligt onödigt det där. På saken. Ja, då stänger jag. Sitt i bilarna. Uppsittning. Ja, jag kommer att ta sporten och fortsätta nu. För att lösa dina problem så kan du väl höra av dig. Ja. Jag hoppas verkligen att det är min lossning. Sven heter han. Själv på honom. Är alla enheter redo? Ja, vi rör på ett annat nu. Svar ja. Ja. Han är en sån där fickosmedlemma som dig kom. Det fattar du? Ja. Hur fan kör du egentligen, dumma jävel? Ja. Ja. Det är klart, du föder dem med kakor också. Åh, vad gott. Bjucka till den som är på plats vid fängelse kom. Kan någon bekräfta att spriten är på plats när vi anländer kom? Jag är så jävla törstig av alla popcorn här. Du ser kompet, fortsätter meningen. Håll rollpinnen klart ut. Åh, fan. Jag har köpt mig själv, alltså det ska jag med helvete. Ja, jag har kontakt med den här från Ekerholmgården. Det är tydligen en kall sprite. Ja, det är taget. Ja, klart. Ja, men alltså, du hör ju på det rätta. Alltså, jag behöver inte ens komma på 50 där. Det hela du är ju 50, fan. Ja, ni var lugna där bak nu. Håll käften! Det är fint, jävel. Jag hörde inte. Det var någons röst som krackade, tror jag. Åh, vad gott. Ja. Jag tar med dig med bussen efter frågan. Nej, de är så jävla otrevliga mot varandra här, bara kom. Typ som är hängis. Du ska se här när jag går redan hängis. Yes, jag fick ett samtal från sjukvården så det är att man har fått ett larm och ska medge till en person uppe i fängelsen. Det är ett och blandar om du håller på det. Vi har en motorcykel som ansluter bakom oss.
Ja, det är bara att visa direkt alltså. Alltså jag menar, har du inte PR-jobb för Kalles Kavli? Har du utförare någonting alltså? Det dömer jävel. Så din andra bror har framme, han är rätt tyst alltså. Jag tror alltså, han tänker nog nu alltså. Men ser man när vi vill flytta, ser man. Hörrni, är det någon som har sett den här filmen när de åker i en buss och sen är det en bomb som sprängs om de inte håller hastigheten? Nej men oj, Bjurka, kolla ditt bageri där. Åh, hej! Ja, vi har... Ja. Det närmsta som kommer in när de gör det på... Har du problem? Kom igen, kom. Ja, det är en motorcykel som har trängt sig här. Han är misstänkt för sabotage mot blåljus. Kom. Säg igen bara. Jag är framme till en kupersbil och en som ligger här. Ja. Sen har vi även missbruk av signalhorn på den här. Det ligger två gömmer sig här. Platsen är inte säkrad. Vi återkommer när det är säkrad. Vad snackar du för skit där bort? Det är ofta. Ska vi stanna? Kan du gå igen för att va? Nej, det finns inget bevis för det du står och säger där. Ja. Dö inte nu, Pablo. Jag tror jag missade en sub förut. Anders, tack så fan för din tidigare sub. Jag är osäker på om jag tackade, men för jag har varit så jävla upptagen i arbetet. Men tack så fan. Vem? Fan, hej. Peter, vad är det från denna bilsnamn? Jaha, det är han där dragrace-saken. Ah, för att jag Peter är ja. Ja, men låt han åka där på dragrace. Jag kommer ju bara måste gå på det. Det är ju någonting fel som sker i eran klubb. Ja, då så då. Alltså jag tror att de har öppnat en helt mindre avdelning. Det är dock fortfarande en person som är stiget här då. Ja, men då får ni ta hand om den där individen. Ja, men det är det vi gör, Bjurka. Sjukvården är kontakter och på väg. Systrar är det ju. Tack ska du ha. Han har Exekusten att den ligger längst fram. Ska du inte gå och klappa istället? Jag har inte fan där framme. Alltså Svea. Ja, det är ju klart att du bikras gör det där. Jag menar nu... Exekusten får köra bredvid bussen. Du kan ta hand om den sen gång. Alltså nu när du håller på kan få hennes permobil här. Har du någonting som passar dig? Nedpissade klubb. Vadå permobil? Jag pratar inte med dig, Björk, din runda jävel. Va? Vadå? Ni har ju din rullstol, Lars. Ja, fångintaget grönt kom. Ja, ja. Du vinner så bra. Ja, du lyckas ju inte med det ens. Kolla, kan du komma hit? Ja, de två hänger stilt framför. Ja. De står och väntar. Tja, du som jobbar i båset där. Kan du, vet du om min Sprite står? De hejar på här till och med. Ja. Lost.
alltså fatta ändå att det där hänger som springer runt med reflexvästar som jag... Ja, alltså, det, ja. Det är för att jag ska säga att vi vet. Ja, det är för att de ska synas när de får över vägen så kör över dem. Jag vet inte om alla målade bilar och in. Båda två där bak. Det var min personliga pissen, bitch. Jag lovar det. Ska vi se, står jag rätt här i första delen? Ja, vi kommer inte in längre. Vi löser det, så vi känner folk. Vi kommer behöva mer poliser inne. Jag tror inte man kommer in här mycket. Ja. Ja, bra då. Ja. Ja. Popcorn. Jag är på väg. Vad fan de inte gjorde. Ja, men det är smulor på mig. Behöver en... lite här på vår sida utav bussen när vi går in. Ja, då sitter alla kvar i sina stolar. Kan de komma upp när grinden här kom? Och så ska vi på med det här. Hur fort vi kan. Så det är ju bara fucking maskulaten här alltså. Ja. Ja. Tjena. Alltså så den här mannen är rätt, det måste ju ses som brott mot mänskligheten eller någonting. Vad tjatar om alla dem? Alla poliser ska inte vara ja. Jag har några där ute så stanna. Ja. På vilka sätt är det? Ja, men alltså allvarligt talat. Att du inte bara skaffar ett dropp med köttfärslimpa eller någonting istället? Ja, men jag fick det. Hade jag gjort det? Ja. Vill du ta in dem här eller längre? Men vad fan, skit i vad jag vill. Vi ska ta in dem dit vi ska. Ja, vi är här inne. Det funkar bra. Ja. Då leder vi in om en och en. Bra, ska vi ta med en listan då? Ja, ta en. Ta Carl först att han får sätta upp faktiskt skolan. Jocke, ska Brander vara in här med oss fyra. Vi hämtar ut Svenna Å som vill släppa ut Alkohol. Ja, han står här och ordervägrar sitt befäl och säger att du har också ordat honom att vara in här. Ja, men du leder det här. Kom. Skitbra. Ja, det är jag. Det bara jag. Vem var det som nös? Brukar du låta jag skulle vara chef inne? Fan vad gör nu? Helvete. Ja men på land, du får skylla dig själv. Svena Olsson. Ja vad fan är det? Du kan hoppa ut ur bussen. Ja. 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 Vad fan där står? Sven, här. Springer runt en flata med corona här utanför? Vad fan händer? Ja eller hur? Ja. Ja är det bland oss åker ifrån? Vi måste åka med hem eller kom? Kan vi kliva bort lite från fönstret? Ja, in med hand av oss, gärna klartecken och lika till nästa. Nu repeterar du det här. Ja, är det på landet och så åker ja, men är det på landet, sluta oss hela ledsen och gör bara som Aldén säger. Ja, gör det, åker ifrån. Ja, stanna där inne då så vi kan ha lite kort. Marius Medelhund, vi kan ta nästa gång. Nej, men fast. Jag vill ha ett klartecken när man ger radio.